Hej och välkommen discgolfvänner till Nationella Touren 2021. Det är tävling 4, runda 3. Finalrundan spelas på Mösterbergs discgolfbana här i Falköping. Frontnian ska vi titta på. Mitt namn är Anders Olofsson och jag sitter här med Carl-Johan Sandberg. Ja, och här har vi ställningen efter 2 spelade rundor. Och det är ju inte helt otippat, va? Att Linus Karlsson ska vara... Nej, och han verkar ju som att han har gjort en riktigt bra andra runda. Mm. Tobias Söderqvist, Henrik Johansson och Max Rigitnik, alla 3 på 10 under, ska vi ju då få följa. Här har vi väl då sett från förra rundan. Linus Karlsson kommer från Borås. 1035 ratad, 68 tävlingar och 21 vunna. Thomas Söderqvist från Bollebygd, 990 ratad, 83 tävlingar och 15 vunna. Ja. Sparkar vi igång det här då? Hål 1, 86 meter, par 3. Ja, tight fairway fram till stenmuren här. Där vi har öppnar upp sig mot korgen. Vi har ett mando på högersidan. Lite halvtidigt. Ja, det betyder ju inte att hålet är helt lätt. Nej, det har ju visat sig att det här ställer sina krav. Ja, faktiskt. Konsten att... kasta rakt. Ja. Och gärna missa det där. Det var Linus Karlsson som inledde. 1035 ratad. Då är man väl topp 15, 13. Är han 13 plats i världen? Ja. Och näst högst ratad i Europa, va? Ja, stämmer. Här har vi Tobias Söderqvist. Oj. Oj, vad den... Den måste han ha gripplockat. Ja, ordentligt. Ja. Men han har lite tur, för den trillar ju rakt ner. Och blir inte någon... man skymtar ju korgen en bit bort. Så här gäller det väl att... Hur man än kastar när man kastar backhand. Att den får en liten... turnover. För att få en liten S-lina in mot korgen. Ja. Om man inte gör så där. Ja, det var snyggt. Vad Henrik... Johansen, ja. Som visade sina skills. Vänsterkastare också, så han blir ju lite annorlunda när han kör sina. Ja. Betyder ju inte att det är svårare riktigt. Det är inte lättare heller. Ja, Max gick in i busken där på vänstersidan. Mm. Ser vi Tobias visar ju klass, känsla, sitt inspel. Ja, räddar ju upp det hela där. Mm. Max. Oj, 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 den fejdar iväg. Det kanske blir lite av en test eftersom att det är första hålet också. Så att armen inte är uppvärmd och så vidare. Ja, precis. Linus lägger bara fram disken. Han hade inte mycket att spela med där borta. Nej. Nej. Här har vi Max. Och det här är för par. Yes. Ja, du ser. Det är en bra bit ut där. Ja. Och är man ouppvärmd så är det här lite av en tester. Ja. Ja. Sen där har vi Tobias då. Det här är också för paret. Kom igen då. Det är alltid skönt att få med sig ett bra resultat. Ja. Speciellt om man ställs mot en Linus Karlsson. Då gäller det att vara på tårna direkt. Här har vi Henrik då. Och det här är för birdien. Han kan ju kanske säger jag, knappa in ett score, en poäng. Ja då. Se, han fortsätter sina... Raka hårda puttar. Ja. Ja. De håller ut. Ja. Vi har i alla fall kickat igång. Frontnian här på runda 3 finalrundan. Och det var Henrik då som fick med sig birdien. 3 kast nu efter Linus. Ja. Max där otur med bogen. Mm. Hål 2, 103 meter, par 3.
Ja, ett hål som svänger höger med ett ganska väl tilltaget Mando i en bit fram. Men vi har ju sett det missas också, så att... Ja. Runda ett, va? Ja. Det här är ju perfekt egentligen. Ja, det här är perfekt för en vänsterkastare i och med att han får ju naturlig hyzer in mot korgen. Ja. Och då måste man ju få lite höjd på det hela också. Men det är inte helt tokigt det där. Nej, dock tror jag att han hade nog gärna fått med den lite längre. Ja. Vi ser Linus. En snygg Anheuser in mot korgen. Ska vi se om den håller. Ja. Tappar lite på slutet. Ja. Det är väl lite... Känns som att man fick den lite lösare, var som riktigt var meningen. Ja. Eller om det var lite lägre än man hade tänkt sig. Ja, det var inte helt distinkt. Framförallt. Tobias. Oj, oj, oj. Går det igenom där? Och det gör det också. Just det, ska man... Oh, oh. Det är ju som du sa, obelång. Ja. Att tänka på. Ja, där har han en tester, Tobias, i alla fall. Ja. Ska vi se Max. Och forehand, det är någonting han bemästrar, det vet vi. Ja. Oh, vilken taskig roll. Den rullar lite ifrån korgen. Alltså. Ja, men det var inte, kanske var bara någon halv meter. Här har vi Henrik. Kom igen. Oh, så nära. Ja, den där var ju några meter utanför cirkeln också. Ja, kanske. Det var en bit ifrån korgen. Bra bit från korgen, ska jag säga. Säger så vi Tobias då, kom igen. Oj, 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 oj. Så får han ju ta ett lugnt nu. Inga sådana här pulshöjar-ruscher. Nej. Nej. Och en G-slow. Ja, snyggt, Tobias. Ja. För det där var ju en riktig tester. Mm-hmm. Här har vi Linus. Kom igen då. Nå. Det är riktigt varm än. Nej. Ja, lite långt. Och Max, enklast av dem alla. Snyggt hur som helst. Mm. Ja, vi antar att Linus kommer komma igång. Som brukligt är. Ja, han känns som, brukar ibland kunna känna som att han ibland bestämmer sig för att nej, men hur spelar jag nu egentligen? Mm, faktiskt. Hur som helst, två birdies, det var Max och Tobias. Max nu 10 under, han hämtar in sitt förlorade kast från tidigare, eller förra hålet. Tobias 11 under som Henrik och Linus fortsatt på 14 under. Hål 3, 97 meter par 3. Yes, ganska rakt hål med två små gluggar över stenmuren. Men här kommer det nog gås på stor hyzer ut över OB:n på högersidan. Mm. För att falla in mot korg. Utom Henrik som kommer att göra en hyzer åt vänster. Över skogen. Ja, just det. Ja. Det gjorde han ju under runda 2. Ja. Tobias inleder. Ska vi se här då. Och kom igen. Så håll in mot korgen. Ja, det är ju fantastiskt. Ja. Vilken markreaktion där. Ja, det där resultatet är väl ungefär så bra som det kan bli. Ja, det kan man säga. Max. Så man fick den lite bredare. Det är väl... Oj. Ja, ja, jag hade fel. Den landade till och med inne där i spinaten. Men därifrån ska det väl inte vara någon skymd sikt i alla fall. Nej, nej. Han har ju, står ju mitt i den här lilla tunneln eller gången in. Så att det där ska inte vara någon fara. Det här ska bli spännande att se Henriks kast. Ja. Som du sa, han går ju till vänster om allting. Och du är en bra bit ut den här gången. Ja. Ja, det där var ju... Jag vet inte om det är tur eller skicklighet. Alltså att ta sig igenom allt det bös som måste ha varit i vägen.
Ja, ja, men det är ju... Han ligger ju på randen, eller man ska kalla det där, ut till öppningen. Ja, alltså det, oavsett så är det ju jävligt modigt att gå den vägen. Ja, det är det. Oj, vad var det? Det var ju nära korg. Ja. Ja, Linus Karlsson visar att han kan sikta. Yes. Snyggt, det var Max. Ja. Här har vi... Ja, du, Henrik, kan få ju stå på knä. Oj, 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 vad snyggt. Men vilken snärt. Ja. Alltså, eller hur? Ja, än en gång spikrakt. Ja, det var bra. Då är det bara Tobias kvar här. Mm. Snyggt spelat från kvartetten. Vi har med oss ett Starframe. Yes. Det är väl länge sedan vi såg ett sånt på den här banan. Ja, det har varit länge sedan vi såg ett sånt. Ja. Så kan man säga. Jag menar, Mössebergs discgolfbana är jättebra, fin. Kräver ju sitt spel. Ja, verkligen. Hål 4, proslingan, 154 meter par 4. Yes, vi börjar i en tight vänstersväng fram mot sweet spot. De ligger där amatörtiden ligger i vanliga fall. Ja. Men då får ju Tobias inleda igen. Ska vi se här då. Det här är väl ganska rakt inledningsvis, är det inte så? Ja, det här är ju en rätt så ordentlig just kurva. Det var en kurva där, ja. Och här har de lagt förflyttat tin bakåt kontra hur det ser ut när det är amatörtin. Ja. Ja, jag mixar ihop lite grann. Eller en hel del. Det ber jag om ursäkt för. Max Rigitnik här ska kasta. Det ser väl bra ut. Ja, det tycker jag. Lite långt bak kanske. För det går väl upp för där sen mot korgen? Ja, det gör det. Okay. Så som du säger, lite långt bak för att kunna se ner mot korg ordentligt. Ner? Ja, det är en liten nerförs mot korg där. Så. Okay. Vi ser Henrik här. Oj, vad fint. Jag tänkte säga, oj, vilken oturlig markreaktion. Nu står det Guardian Tree där och... Nej. Ja, det var snyggt. Ja, det var. Har vi Linus. Bra höjd på den. Det där är väl... Det där är jättebra. Mycket bra. Vi ser ju då... Amatörtiden är den jag står på här. Ja, just ja. Där är jag. Nu vet jag vad det är för hål också. Jag blandar ihop lite. Tobias. Så här, prov på fin forehand där. Men den kom inte ut. Nej. Den vill inte flexa höger. Nej, den landar ju inne. Och där inne har vi sett att där är det ju rätt så tajt. Jaha. Även Max ska gå forehand här. Är det OB den där cykelvägen man ser där? Kanske. Jag tror det. Ja, men det spelar ju ingen roll nu för att den klarar sig i alla fall. Ja. Och därifrån, där Max disk landade, finns det ju vägar fram faktiskt. Ja, det gör det. Han har en rätt så fin öppning där. Ja, Henrik gör Max lite... Ja, då ser vi bägge diskarna lite sällskap. Ja, det var inte långt korg därifrån. Ska vi se Linus då, om man kan sätta press på motståndarna. Tar i trä ser det ut som. Ja, men kommer det över där ändå? Var det den vi skymtade där? Ja. Det såg ju supernära. Alltså, sett till hur den tog i det här buskaget. Att ja. Den kom igenom och hamnade så där bra till dig. Ja. Kanon. Här har vi Tobias som får med sig lite löv. Oh, han kommer över den där lilla stenhindret. Ja, riktigt snyggt där också.
Det ser ut att vara grejer i vägen. Ja. I alla fall från den här vinkeln. Inte från Henriks vinkel, tydligen. Nej, där hittar han ju en fin lucka. Yep. Bra att ha långa ben. Ja, så här är det definitivt bra att kunna falla ut ordentligt. Ja. Oj, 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 vilket bra försök. Han lurar mig några gånger där och... Ja, det där är ju alltid klurigt när man står och filmar också. Ja, här har vi Linus för birdien. Ja, snyggt. Tror du han tröttnar på par? Jag tror det. Kan vara. Ja, det är snyggt. Jag tycker, alltså, det är snyggt med tanke på hur han har placerat diskarna innan han kom fram till green. Ja. Jag menar, han har ju spelat jättebra. Ja, verkligen. Det enda som han hade lite otur med forehanden där. Mm. Ja. Max och Henrik håller ut. Ja. Det här är ju ett klurigt hål, alltså. Det är särskilt början där och får komma till bra. Ja. Ja, då har vi Linus Karlsson här då. Som, ja, birdie nummer 2. 16 under. 4 för närmaste spelare. Yes. Hål 5, proslingan, 150 meter par 4. Yes, så spelar vi först rakt ner mot sweet spot. Vi har ett mando på vänstersidan en bra bit fram. För att sen spela oss uppåt mot korgen. Ja, det var det här hålet jag trodde var det förra. Så att, fel av mig. Det är Linus som inleder. Ja, så ja. Ja. Kanske hade vi haft en liten fade där, eller liten, lite mer fade in och upp mot korgen på slutet. Ja, för en optimal placering definitivt. Mm. Tobias får med sig lite löv på vägen fram. Oh, men det här gör han ju jättebra. Ja, den där är fin. Några meter längre fram, den disken placerar han väl den. Ja. Ja. Baklänges jag pratade hörde jag. May the force be with you. Ja. Ja, force, det behöver man när man spelar discgolf. Max. Oj, vilka kast. Ja, nu visar de varför de är på lead card här. Det kan man säga. Du, Henrik. Ska se om man kan följa de andra tre. Ja. Här är det inte... Ja, vänsterhänt. Då ska man väl för ett optimalt kast gå på forehand här. Om man nu har en sån såklart. Ja, jag vet. Har vi sett Henrik kasta forehand någonting egentligen? Jag tror inte det. Nej. Henrik får fortsätta i alla fall. Jag tycker han placerar disken hur bra som helst med tanke på just det vi nämnde nyss. Oh, nej, nej, nej. Ja, det är, den ligger en duktig bit ovanför korgen. Ja, och det där är som sagt, det lutar bra där så att... Mm. Linus. Bra tryck i den. Mycket ja. Bra tryck i den. Ja, vad ska man säga? Wow. Ja, det där är ju hur snyggt som helst. Ja. Max. Oj, den där fick han väl lite väl mycket långt ut till höger. Ja, det där... Jag tror att han kan ligga helt okej där. Att han inte går in. För det är som en liten jordvall upp där. Mm. Jag tänkte på längdmässigt så... Ja, han har en bra bit i korg där. Så det är ingen, ingen lätt putt. Nej, nej. Oh. Oj, vad snyggt, Tobias. Ja, det var bra gjort. Ja, det gäller ju att hänga med Linus också. Ja, definitivt. Det är inte det lättaste som finns. Kom igen. Stanna. Bra. Bra försök där från Henrik. Nej, du kan säga.
har vi Max. Du har rätt, det är väl inte jag som har fel. Kom igen då. Nej, ribba ut. Ja, den där är ju i otur. Eller vad vi nu ska kalla det för. Ja, det var ändå nära. Så ja. Absolut. Snyggt från Tobias. Ja, där känner ju in lite grann mot som tidigare. Om inte Linus gör så där, då känner man inte in någonting. Tyvärr. Nej. Ja, hål 5 avklarad. Och vad händer nu då i scoremässigt? Linus och Tobias varsin birdie. Tobias nu 13 under. Tvåa. God tvåa. Linus Karlsson minus 17. Henrik Johansson 12 under. Och Max 11 under. Det är hyfsat jämnt de tre emellan. Alla. Ja, det är det ju. Ja. Hål 6, 91 meter, par 3. Ja, rätt så öppet hål. Men vi har ett mando på högersidan i början. Skulle säga att det inte är speciellt mycket spel. Men vi har en träd i höger kurvan in mot korg på innerkurvan där som man måste hålla ut för. Och obilång. Ja. Men det är en vall bakom korgen, 4 meter typ. Som går upp några meter, va? Ja, stämmer bra. Ska vi se om den här håller linjen. Här tar vi korgen. Det är ju en bit från korgen där. Ja, även en tester då för Linus. Kan ja. Man säga. Ja, det kan även man säga. Även om man kastar, eller kastar, ja, det gör han ju jättebra, men puttar bra. Ja, Tobias. Han har ju chansen här nu då, kanske. Den får han ju bättre vinkel på, men den tar det där trädet du pratar om. Ja, precis, får den inte riktigt tillräckligt brett för att utnyttja höjden där. Mm. Vi ser om Max som går för forehand kan fixa till det hela. Ja, får vi se om man går för en skip shot nu. Mm. Jag tänkte säga att den gick ganska lågt, så ja. Oj, oj, oj. Det var nog bra att det tog i det där trädet, såg det ut som. För den var på väg en bra bit till höger där. Ja, och det finns ju alltid en risk med det där om man får skippen där ute att den går upp på vägen. OB. Ja. Henne kan gå lågt och få... Ja. Var inte han så mycket långt under runda 2 också? Jo, jag har för mig det. Fast nu hamnar inte disken under någon bil i alla fall. Nej. Ja, Tobias lägger ju bara fram disken för att få med sig ett par härifrån. Dumt att göra några trickshot. Ja. Ifall att det går fel, såklart. Ja, Max. Kom igen då. Oj, igen. Ribba ut, va? Ja, och det, ja, siktet är inte riktigt kalibrerat än. Ja, det är höjden man behöver slipa på. Ja, är det en duktig putt för Linus? Ja. Vi gör ett gott försök i alla fall. Ja, det är verkligen. Det är ju... det är ju inte jättelångt ifrån. Nej. Ja, det här är ju för att rädda paret för Henrik. Det är inte speciellt långt egentligen, men den ska ju sättas. Och det gör han bra. Ja, det är ju... jag kan tänka mig att det blir lite press så där om den ändå går OB. För jag menar, hade den inte gått OB där och ja, då hade jag haft en, även om man missar sin birdie, så är det ju ett lugnt par. Ja. Sen, det är ju lite grann när man står där uppe också, det blir en lite märklig vinkel liksom. Ja. Och det ser inte ut att blåsa speciellt mycket. Ett par frame för kvartetten. Ja. Då ändras det inte speciellt mycket i resultatlistan. Så att jag tycker att vi går vidare till hål 7. Proslingan, 180 meter, par 4. Ja, och vi har ju, här har vi ju ett mandolo ganska nära. Vi spelar ner mot sweet spot 110 meter fram
Och sen efter det så har vi OB på båda sidorna om fairway. Fram mot korg. Även bakom korg. Ja. Linus börjar. Vi ska se vart disken är där. Tar i gren där. Ja. Det kanske var bra, för den börjar ju dra sig lite vänster där. Ja, man vill ju inte komma ut för långt åt vänster. För då blir man ju skymd av lite granar och grejer. Hopp. Är det granar? Jag tror det är två granar som står lite dumt till. Ja, jag tänkte mest på vad det var för träd. Tobias. Ser bra ut. Kommer in igen. Mot. Ja. Ja, det är snyggt gjort. Jag såg ju Herr Berg stå och fundera lite grann också. Ja. Här ligger man ju rätt nära varandra både med hål 10. Okej. Här ska vi se, kommer den tillbaks någonting? Ja, oh, den här. Det där är jättebra. Det är mums Philip Berber, va? Definitivt. Definitivt. Han landar ju ungefär det svitsigt på åt cirkeln här på kartan. Ja. Henrik har bra tryck. Kan den få hjälp att ta stopp där? För den där hade ju definitivt gått höger. Långt höger. Ja. Snälla träd här på hål 7. Ja, det där var ju en fin liten grensurf. Ja, med tanke på hur man såg när kameran vände där. Då hade han hamnat riktigt illa till med den disken, Henrik. Ja. Ja, Linus. Oj. Jag tror definitivt han siktar på mig. Möjligt. Oj, vilket kast. Det är bara imponeras. Det är inte... Oj. Tobias. Ska vi se om man kan få till något liknande. Han är ju duktig, Tobias Söderqvist. Ja. Garanterat. Det här ser bra ut. Ja, det där blir... Lite kort, men... Ja, lite kort. Men är den innanför cirkeln i alla fall? Vi ser Max. Ja, den där. Ja, den där. Den visste... Det är inte långt kvar till vägen där bakom när man såg det så där. Det gör han ju jättebra. Henrik... Får en skip och ser ut att ligga... Det där buskaget ser ut att kunna störa, men han går in på knä, faller ut höger. Kom igen nu då. Han har ju bra snärt i handleden. Oh, var han inte på löven också? Jo då, han är inne där och... För jag tyckte det prasslade till lite grann i... Oj. Ja, vi ser här gislån, han är precis i... Touchar löven där. Ja. Suveränt snyggt, Henrik. Ja, den där är... Det kräver sin puttare. Ja. Mm. Tobias. Ja, fint. Följsamt, snyggt. Ja. Ja, kan ju inte vara sämre nu när Henrik satte den där. Nej, han hade ingenting i vägen heller, så att... Ja, Linus. Tog inte ens av sig, vad heter det, ryggsäcken, så enkelt var det. Förstår jag. Max också. Ha hål 7, ytterligare ett starframe. Ja. Ja, det var, jag tycker de väldigt fint spelat på det här hålet. Ja, det är ju det bästa vi har sett på hål 7. Faktiskt. Ja, det är det. Ja, snyggt från kvartetten. Hål 8, 153 meter par 4. Yes, börjar öppet. Vi spelar ner mot Sweetstone 90 meter fram. Där har vi, går det in... Skarp högersväng, men den är rätt så bred svängen, så man upplever den kanske inte som så skarp som den egentligen är. Nej, tycker inte jag heller. Jag tycker hålkartan ljuger en aning. Ja, Linus börjar.
och en fin Anheuser. Och en nästan vid Sweetstone. Ja. Därifrån är det ju rakt fram. Ja, precis. Tobias. Oh, vad snyggt. Oj, och vad fint disken höll linjen också. Ja. Där, den vek inte av en tum. Nej, det där är nog ett av de bättre kastningar jag sett på det här. Ja. Och både Linus och Tobias gick lite lägre än vad vi har sett tidigare, tyckte jag. Kanske de gjorde. Max. Ska vi se om den kanske... Ja, jag tänkte säga att den får för mycket överhet i det. En Heiser på den där. Nej, förlåt. Heiser blir det ju. Han kastade forehand på den där. Det fick han. Ja. Alldeles för tajt snävt in emot på skarstickan. Henrik, han väljer ju definitivt en bredare väg. Ja. Men... ett bättre, mycket bra resultat. Ja. Ja, det där är... Ja. Linus här då. Det finns en hel del träd som ska passeras. Det stod en... Ja, det var det sista trädet som tog stopp. Men ja. Alltså, disken landar ju inte långt från korg. Nej, definitivt inte. Här ser vi ju, Max, det finns ju en hel del mellan Holm och korgen, om man säger så. Ja. Men... Oj. Men det där är inte superlångt. Det är en tester i alla fall. Ja. Och Max vet vi är duktig på långputtarna. Mm. Henrik, han tänker parkerar risken. Snyggt. Ja. Han tänker inte putta långt i alla fall. Nej, det vill ingen göra. Även om man nu, i alla fall jag, får det så här lite ofrivilligt. Snyggt, Tobias. Ja, men du, det här är inte omöjligt. Och han har ju nu värmt upp i 7 hål. Oh, kom. Nej, vilken otur. Alltså, det handlar inte otur. Riktigt marginalen synd. På sin sida där. Nej, precis. Här ser vi Linus, han får falla ut lite höger. Den där björken stör väl kanske. Ja, den är ju i linjen, men det spelar ju ingen roll. Nej. Ja, Max är snabb. Tobias. Oj, ja, det där var inte svårt. Den hade jag klarat. Ja, vilket fint spel av faktiskt av allihopa. Det var bara lite synd för Max där. Men 3 birdies här då. Det var Max som fick med sig paret. Ja, nu... ja, jämt mellan Henrik och Tobias. Det är bara ett kast som skiljer dem. 2 Linus är fortsatt 4 kasts ledning. Hål 9, 85 meter par 3. Ja, här är ganska rakt, men mycket trän och grejer. Vi har även några elledningar som går över som kan vara i spel. Och vi har en förhöjd korg som är ordentligt upphöjd. Mm. Står på en låda. Eller i en låda kanske man ska säga. Linus inleder i alla fall. Oj, vad långt ut han kastar. Men se disken här då. Wow. Det där är nog en... ja, det är en bra bit. Måste vara ett par meter utanför cirkeln där nästan. Ja. Så ut som det i alla fall. Ja. Tobias. Ja, men den hamnar ju helt okej. Ja, det där blev ju så... vad snyggt. Nej, jag tänkte den var så rak i utkastet. Nej. Men den höll. Ja. Henrik. Ja. Tog ju lite brett och lite lågt.
Ja, tar i. Han har ju en rätt så bra bit fram där. Mm. Och Max. Oj. Den var ni inte nöjd med. Nej, det där är ju inte något kul. Det såg inte ut som han fick riktiga klippet heller i kastet, utan var mer en smekning. Det är ju tjej 85 meter. Det kanske man bara smeker fram diskar. Ja. Ja, hur som helst. Ska se om man går före. Det ser ut som det. Det är ju en bra försök. Ja, det är det. Det är inte jättelångt ifrån. Nej. Oj, oj, oj. Kolla här. Henrik, han har det inte. Ja. Han gör det kloka valet och bara få fram disken i så bra position som möjligt. Linus, ja. Testa vinden lite grann. Och det är det som är faran när det är upphöjt och man måste kasta disken uppåt. Yes. Eller också rätar man på så gör så där. Ja. Ja. Det är tur att han är så lång också. Ja, det var ju det han gjorde. Han ställde sig bara upp och sen var ja, helt makalöst snyggt i alla fall. Ja, det där är... Ja, det, men vi vet ju att han kan putta långa puttar bra. Ja, i alla fall han har kommit... Oj, vad händer där, Tobias? Det såg jag inte komma. Nej, det där var ju inte alls... Den fladdrar fram och förbi. Ja, han såg inte glad ut. Nej, det här är för paret. Måste... Eller? Ja, det måste det vara, ja. Nej. Den trodde jag satt. Därför jag tänkte tyst en stund. Men nej. Ja, du. Här är inte... Nej. Här är bara att bita upp och gå vidare. Så kan det vara. Max. Ja, snyggt. Ja, bra att han siktade och tog sin tid där. Får ju sträcka lite på så där, Henrik, så att det är bäst. Tobias inte så glad, nej. Det förstår vi ju. Ja, frontnian färdigspelad. Och ja, Linus 20 under. Tobias och Henrik 14 under. Och Max 12 under, två kast efter Henrik och Tobias. Men det brukar ju kunna rätta upp sig i alla fall. Ja, definitivt. Ja, och fint spel har vi sett på många hål här under första nio. Det tycker jag verkligen. Ja, hur som helst, vi tackar för oss. Hörs på Back 9. Mitt namn är Anders Olofsson. Jag heter Carl-Johan Sandberg. Hej, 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 hej. Hej då.